Längden på skon, storleken är en sak, men lästen är en helt annan. Ni kanske har läst 98-läst, 100-läst, 102-läst, och det är bredden i skon i storlek 26,5. Om man sen går mindre eller större så ändras volymen. Bredden är en sak, men om du har 98-läst så är den även mindre häröver och häröver om man jämför med en 100-läst. Så att om man har en väldigt smal fot här bak så måste man ta en lite mindre läst för att sitta bra fast här. Och sen om man har lite bredare framför så får vi i verkstaden till exempel då göra den större där. För att få så bra passform som möjligt. Sula är olika viktig för olika personer. Om man pronerar så kan man resa foten lite så man står lite bättre på foten. Om man redan står bra på foten så kan det vara bra att ha en sula för att man ska stå bra på foten hela dagen. För att när foten blir trött och musklerna i foten inte riktigt orkar hålla upp hålfoten så vill foten gärna trilla in. Och då kan man få ont på inneranklar, man kan få kramp under foten. Man kan även känna på grund av det som händer på anklarna att man liksom får ont på utsidan av foten. Foten liksom tvingas ut i pexen. Alla vet vad flex är. Det här är en 100-flex och det här är en 120-flex. Och det är ju hur hård den är i skaftet, hur svår den är att flexa. Men i själva verket så är det mycket mer hur innerskon är, hur den känns pexa. En 120-flex, som är lite hårdare i flexen, har en mycket hårdare innerskon. Medan 100-flexen är mycket mjukare. Och det har väldigt mycket med känslan att göra. Så att det här med att hålla ner flexen, det påverkar lite. Men framförallt har den bättre innerskon. Så du sitter bättre fast och den har en hårdare känsla. Så att man kan säga på de här skorna så är de väldigt lika för övrigt. Med nästan till exakt likadana. Men den här är rätt mycket hårdare känsla vad det här är. Och det är bara på grund av innerskon.